En gång i månaden så får vi vara jättesjuka när vi är jättesjuka. Det kan vi försöka komma överens. Även så Jospen då på baksidan, nu är han uppe i rumpan på Svane där och Jim Olofsson ska... Det är nog någonting
som inte stämmer helt eftersom hon åker av. Jag har inte sett de misstagna utav Link från Oskarshamn. Ska vi se om de får isär Felix Karlsson och även tror det Anton Eriksson som blev stående där borta. Och Link Karlsson upp. Let's go.
skuttet. Jag tror det var Foskareskuttet där. Hoppas allting gick bra med 503-an Anton från Telius i alla fall. Den röda återkämmer 4000 granna hämtade bakar igen. Fredrik Karlsson som gör den bästa starten igen, sin vana trogen. Den andra växeln också, så bär det bara iväg. På en andra plats just nu då, så är det ju den blåa Saaben här. Rickard Svensson försöker att komma någorlunda närmare. Och där ställer de på bra provarna på ytter. Och Rickard Svensson. Bakom Pontus Eriksson och Alexander Tryberg. Tryberg har fått kasta din handduken om tredje platsen. Ja, bästa starten, det är svårt att säga, men det är väl 740-föraren och krokar de ihop duktigt där, Kujanbe och... Men Nottemark, den starten är Benny Ljungdahl på innerkanten. Han lämnar det övriga fältet och gör en klockren start. Utanför den har vi Anton lägger sig på taket. Jimmy Gudmundsson lägger sig på taket. Och där står även Antoni Westerling och Tobias Holst. Ja, det är Robin Eriksson som gör den bästa starten. Även så Dennis Strömmån på innerkanten också. Niklas Svaning, de kommer allihopa i samma trupp. Även Niklas Svaning som klarar. Starten är på innekanten Marcus Svärd, men han har på utsidan nummer 53, Marcus Bengtsson. Marcus Svärd. Se om han gör som brorsan sin och hittar en lucka, men det gör han inte direkt. Där kommer attacken Marcus Svärd och krokar dem ihop lite grann och då blir de stående. Istället då tomme lilla föraren Robert Hedström upp i ledningen som ser ut nu. Nummer 17 på en andra plats och Rasmus Johansson ifrån Vimmerby. Sedan är bakom Marcus Svärd och på tredjeplatsen på en fjärdeplats. Johan Westlund och då gör han en snygg tvåhjulare Alexander Alexandersson innan mål. Och då David Stavås ifrån Lima tar en kanonstart efter honom. Och jag är närmast tippar jag. Ja, han kommer, man får en Pierre Åberg på innerkanten och då ställer han upp sig lite på tvären. Det är väl Pierre som håller den andra platsen. De går in på kursen, full laddning. De ligger sida vid sida, David Andersson. Här går det rätt ut i räcket. Då gick det rätt ut i räcket för David Andersson och då blir han stående Pierre Åberg också. Hoppas det gick bra med David Andersson där. Hoppas. Det är Hanna Strömholm som gör den bästa starten på innerkanten. Sedan följer det om du klarar att hålla i ratten. Therese Alvin. Upp i ledningen så är det då Hanna Strömholm i sin 140 kombi. Det kan också vara en 240 där. Ja, tror att det är. Ja, en Volvo i alla fall. Det kan vi komma överens om. På andra platsen så har vi 412 vid Rika Pettersson. Och det är bästa starten på innerkanten utav 502-an. Och det är ju ingen mindre än Anton Eriksson. Väntar han sig också när jag säger det. Anton Eriksson då får han ta nya tag i den röda Saaben. Och det är istället Marcus Åberg som gör den bästa starten igen. Det är inget snack om saken. Han sätter upp trycket direkt. Och han får Maja Ryen upp i ballen. Och ja, skitar ner sin lilla golf i
VR6-are här, de kommer väl igång igen. Jajamensan, gör de det. Maja ryggen nere på. Problemet är att få in tvåan istället ifrån södra lappmarken eller ifrån... Bakom där då Joakim Persson ifrån Vimmerby på andra platsen. Tredje platsen har vi ännu en av de berömda svarta 245-erna här i Gnagaredalen idag. Det är nummer 105 och det är Vilan Ehn. Fredrik Blom blir stående sig i räcket då som det ser ut. Där uppe så är det våra födelsedagsbarn som är uppe i ledningen. Jonathan Berglund och i sin lilla gula Nissan. Han lyder. Jonathan har kört ihop 8 stycken på en gång. Är det någonting som låter väldigt, väldigt fel ute på banan? Och då är det tyvärr så att det är Jonte som låter väldigt fel. När Jonte spelar inte det var nog bara Jonte som gav upp där. Så var Mattisson och då kommer väl attacken där på Idekrona. Han flyter ut lite grann av Mattisson då. Nej då, han håller på andra platsen men då kommer Sve på andra sidan. Han har så börjat vi sjunga igen. Sveade Rosen som är mer än visad förut. Det är en kanonstart av 115 Tobias Blomberg från MK Kinda på ytterkanten i mitten. Där så vi färdigt. Ja, då kan inte riktigt bestämma sig, men det är Tobias Blomberg. Alla bilar kommer in. Då kommer han få det svettigt nu när han får Fredrik Nyberg från Skeftuna där i baksvängen. Nyberg provar ytterkanten och kommer han nypa i starten ner vid Westerling. Men kommer Rolfsson på innerkanten och knyter dem ihop allihopa som är ute på banan. Men det blir väl Rolfsson som är ute på banan. Thomas Rolfsson uppe i ledningen då. Sedan så har vi då kommer Tobias Holm på räkman. Svarta 240 på andra platsen. Sedan är det fight om tredje platsen. Brian Westerling kommer att få klister på ytterkanten. Och Valle Maj, vilken ytterrökare han gör kring stället. Sedan är Brian som hoppar på en lite skilt i boken. Han är med Klingstedt och fortfarande ute på banan och fortsätter att köra. Och Rickard Klingstedt Andersson, men det kommer väl inte gå väl. Ja, han kommer på innerkanten igen. Fredrik Karlsson får en liten sladd där. Då kommer P.O.L. Andersson upp och smaka lite på Freddy där. Men det är ju bara på en vänsterplats sedan Fredrik Karlsson. Jimmy Kujan Pär och grötar ihop sig duktigt då. Jimmy Kujan Pär och är i närmare. Fjärde platsen då till Jenny Kjell. Och då ser det ut som Jenny Kjell slår sönder någonting i framvagnen där. Jag ser inte riktigt för vallen. Jajamän, däcket släpps inte. Och det är Jesse Lundahl som gör den bästa starten. Bakom henne så är det 430 då. Sara i på andra platsen. Allt som kan där på andra platsen. Ja, då är det en som snurrar runt där nere då. Han provar på ytterkanten då, Hampus Jakobsson. Men där får han inget håll. Hon drar i räcket lite grann, Hilda Fransson. Men hon klarar i alla fall tredje platsen i sin gröna person. Ja, det är bästa starten på Felix Karlsson på ytterkanten, men sen kommer Marcus Hansson. Det är någonting som händer med Felix Karlsson om han missar växten eller någonting. Han kommer inte riktigt iväg då. Sedan har vi två stycken Sabar som ställer sig i starträcket. Det är Tobias Forsvett och Emily Johansson som blir stående i Sandfållan. Och
då är det bara två stycken bilar som är med i fighten, och det är Marcus Hansson från Karlskrona uppe i ledningen. På andra platsen till Anton Eriksson ska det vara ifrån Vimmerby MS. Nu fiskarna kommer inne på inneplanen, han har bytt kanterna, då slår de in lite varandra. Det är alltid någon tröst. Westling har hittat fasen. Samtidigt som jag säger det, så jag vill inte prova Uffe Eriksson ballen och testa på den lite grann. Uffe Eriksson som gjorde en rejäl åktur där för starten är Mikael Larsson, men kommer på innerkanten och istället nummer 84, Fredrik Avelin. Antonio Westling går fortfarande i ledningen före Fredrik Avelin, Mikael Larsson tar andra platsen, Johnny Hemmersson och sen har vi Linus Linkvist som tar tag i räcket och blir stående samman med Gustav Fransson nere på femte och sjätte plats. Fredrik Avelin, fjärdeplatsen Johnny Helmersson, en femteplats då. Beredd på alla bilar, precis som det är. Det är dubbelmontage för oss bunner som vi gillar att se. Ja, då flyter han ut lite grann. Alfredsson och Pettersson ställer sig på sidan då. Full poäng är ändå på han verkligen som nya som kommer upp för vallet där. Då är han nere på fjärdeplats. Persson, vad håller du på med? Ja, då gör han ett misstag. Per-Olof Persson kommer Marcus Werner och visar att oj, så där kan vi inte köra, för då kommer du med i insidan. Han drar iväg lite grann och Per-Olof Persson igen kommer han på ytterkanten. Marcus Werner, han inte kommer förbi också. Vilken omkörning han bjuder på Marcus Werner. Det gäller att hålla i ratten också. I hans stora applåder när han får målflaggan här. Vilken omkörning Marcus Werner. Oj. Ja, det är Fredrik Nyberg som gör den bästa starten, men på vinnerkanten så är det väl Jonas Färderos, Tobias Holst och Flygdom. De är ihop lite grann, men de håller fortfarande sina placeringar i de första fyra positionerna. Och det kommer bli en hitseger åt till nummer 24, Pontus Björk. Och då får vi rullning i målkurvan. Han tar en chansning då, Mikael Eriksson från Nyköp. Parten iväg, det är Lernerud in i räcket. Istället bästa starten, Robin Ed också. Det får ta en och där dog ljudet, hörde jag. Då är jag tillbaka igen. Emelie Köhler i alla fall i ledningen. Anna Corin Palmerot på en andra plats då. Tredje platsen till 420 som är Josefin Fredriksson från Rödeby. De har gjort lite grann där, de tappar Emelie Köhler och blir stående, så tar inte genvägen direkt, men jag vill påstå över Sandkollan. Anna-Karin Palmerna som de kommer, bästa starten Emelie Köhler i sin gula Volvo 240. Emelie Köhler och en Palmer på en andra plats. Det är bara på tredje platsen, Jessica. Han tar även starten i detta första juniorhit. Inget snack om saken. På andra platsen har vi Anton Eriksson. Grannarna i Sandkollan och tappar ända ner till femte platsen då, Anton Eriksson i den röda Saaben. Och Marcus Hansson på ytterkanten. Bästa starten är väl Marcus Hansson i sin svarta Volvo. Lin Karlsson snurrar runt i startsmällen då. Det är Marcus Hansson uppe i ledningen före. Det är Oskar Johansson före Kevin Karlsson. Oskar Johansson som var startsnabbast hela dagen igår. Sedan har vi en person som blir stående i vallen. Kommer attacken utav Maja Ryen och ger han tillbaka lite grann. Han klarar hon av att hålla det, Maja Ryen. Visst är det så? Vilken körning utav Maja Ryen. Tar andra platsen precis framför Felix Hedström. Med bästa starten med Niklas Karlsson ifrån Yde. Kommer det med sin 1600. Ja,
det är Håkan Persson som är snabbast på lampan. Motala förare ställer sig på tvären och blir stående med rumpan först i vallen. Håkan Persson upp i ledningen då, inget snack om det. Det är Rickard Svensson ifrån Ydre som kommer ifrån sedan tre Volvo-bilar. Det är Strömberg, det är Stavås, det är Persson som blir stående i första böj. Snabbast därifrån är Joakim Persson som kommer iväg på fjärde platsen, även så Stavås på femte plats. Strömberg blir då ståendes, Peter Strömberg kommer funktionera och hjälper till han upp i ledningen, så är det då Rickard Svensson som tog den bästa starten före nummer 132 som är Veine Svensson. På en tredje plats just nu är det 31an Jan-Ove Klyff. Där bakom Gudmundsson gör den bästa starten på ytterkanten, Ronny Olsson också, Alexander Alexandersson in i räcket. Då står det två bilar i samma. Ronny Olsson ryker rätt upp och alltså Gudmundsson också upp i ledningen som kommit Daniel Klarifrån nu. Fyra mot fem på. Och alla fader av alltså då Alexander Alexandersson. Då är han där, Pettersson med bästa starten. Då är han uppe i det läget han verkligen vill vara. Utan är fortfarande ledning då för Olsson som kvastar runt sin 240. Nu slår han av lite på tempo där bara för att slicka in i kanten. Nu är det full attack bakom Westling. Han visar i rumpan på baksidan. Studsar han ihop lite grann. Kommer Helmersson också på en tv-bjudning där. Men då får Helmersson och Westling. Ja, Olsson klarar av att hålla ledningen och tar en 7 poäng i detta hitet. Öppet på en räkmacka så är det istället Magnus Nilsson som tar andra platsen. Tredje platsen då till Jörgen Svensson ifrån Vimmerby. Fjärde platsen till Andreas Norberg. Och så försöker de skjuta extra. Nere på tredje platsen då i ledningen just nu istället nummer 67 Alexander Ceylon. Men då blir han omkörd av P.O. Leandersson som kommer på ytterkanten i sin silverfiskbil. Ja, då kommer det en Yver från våran extrem och Ceylon. P.O. Leandersson i ledningen då för attacken på ytterkanten utav Fredrik Nyberg kommer han och rundar P.O. Leandersson. Visst Eriksson nu sliter han och rattar Volvo, flyter han ut lite grann och kommer Pontus Eriksson på ytterkanten. Det är fråga 410 Emre Köhle, den för dem under Marie Stjernström och Elin Johansson. Och det är väl Emre Köhle som får upp och göra bästa starten. Sedan har vi tre stycken som krokar ihop. Så då får vi bara tre stycken bilar iväg. De klart i mitten, men då kommer istället då Stefan Pettersson. För upp ledningen till Elin Johansson. Sliter där, hänger på i bakluckan på Felix Karlsson när han går ut på sista varvet nu då. Rasmus Nilsson även där bakom, kommer han på attacken på innekanten hos Hans Nyström. Där kommer attacken från Nyström. Han sönder också på Hans Nyström i framvändan. Och då är det upp i vallen som gäller och då lägger sig Felix Karlsson på taket. Ja, det syntes att han slog sönder ett styrstag där framme, Kalle Nyström. Och då följs de åt i vallen. Felix Karlsson då lägger sig på taket. Fortfarande Nyström på andra platsen. Där bakom så ligger ju Rasmus Nilsson och bara övervakar vad de två dårarna där framme håller på med. Maja Ryen och Emil Tenius på ett sätt och träffar en liten lucka fram för de tre där framme. Nyström står bara där framme då. Det är hur han sliter där, hänger på i bakluckan på Felix Karlsson när han går ut på sista varvet nu då. Rasmus Nilsson även där bakom. Kommer han på attacken på innerkanten utan Nyström. Där kommer attacken utan Nyström på innerkanten. Hoppar upp på krösen här och slår han sönder någonting då, Kalle Nyström i framändan. Och då är det upp i vallen som gäller och då lägger sig Felix Karlsson på taket. Han är från Eksjö och det är väl första starten i denna tävlingen som Link Karlsson gör där hon faktiskt är med. Ja, då är hon rätt och hugger lite på Tom Telus också, försöker hitta, kommer hon på Marcus Ahlsson på innerkanten, ligger upp jämt till. Så han har skålat lite väcket då. Det är
Marcus Månsson och bistående. Ingen lyckad tävling överhuvudtaget för... Eller inte igår. Tom Telius på första platsen, men får få en fint av Wallin i den personen. De duffar upp i den här Wallin och inte Johansson på innerkanten, även Ossian Eriksson kommer på ytterkanten, men det är Oskar Johansson som håller den bästa. Samkollan hoppas allting gick bra både med Felix och Ossian Eriksson då. De får tummen upp utav Ossian till Mia Svärd. Tredjeplatsen och det är till Jens Olofsson eftersom Marcus Svärd får en svart flagga. På en fjärdeplats, nummer 26. Ja, det är en otrolig jämn start, men jag menar att det är Mikael Larsson som kommer att vara första utmaning. Kommer av någon konstig anledning och dyper in där ändå och håller ledningen. Nyberg, en riktigt dålig start av Fredrik Nyberg, då var han för poängare. Och nu gäller det för Fredrik, det var på den svarta som börjar klättra om att hon är i stoppen. Artursson är med på den svarta som han vill röka det jämnt av Fredrik Nyberg. Som ett brev på posten, Marcus Gustafsson istället då från Tidaholm. Artursson upp i vallen och kör. Vi kör ökade hela vägen, vilken omkörning han gör! Här står han in i vallen, man klarar väl att hålla det ändå, visst gör han det! Här kommer attack, Jimmy Johansson som tar den bästa starten. Här kommer Enholm på ytterkanten, har han ju inne på det. Kommer istället, det är väl Veine Svensson som går upp i ledningen, visst är det så? Veine Svensson, inte blåa salt och upp. Ja, bästa starten är väl Åtvida Bergsföraren som får Christian Medfram. Visst är det det? Alla bilar sprider ut sig i en höger första startmännen. Nu ut därifrån, på ett bananskal kommer han då Jimmy Kujape. Hur gick det till? Ja, det vet jag inte riktigt, men han kom ut där som Sperner Ros och Martin Karlsson snabbast. Det är väl Martin Karlsson. Ja, bästa starten är Johan Karlsson ifrån Vimmerby. Rickard Svensson där på ytterkanten. Han har fått så här lite. Markens förare Robin Lundqvist uppe på andra platsen. Den på Motala förare, men det kommer Nottemark tillbaka. Men det är väl nummer 59. Samhållan då emot räcket då, Gustafsson. Sundström som gör den bästa starten för Stavås ifrån Lima då. Kommer han iväg igen, Rickard Kvistlund, då blir ledningen för det fortfarande och Jesper Sundström ifrån. Det är bästa starten, det är en tight start. Vi har en liten Opel Corsa som blir manglad här i mitten. Det är ju Västeråsföraren Jenny Gustafsson. Hon blev stående på tvären och sen var det tre. Elin Svedberg. Ja, då blir hon liggandes på taket då, Elin Svedberg. Och då kommer Josefin Gustafsson upp på fjärden. Vi kommer att ge en hitseger till Rasmus Nilsson ifrån Laxå i alla fall. Det är avklarat. Och vi ser om Max Nilsson klarar av att hålla sin andra plats då med punktering där bakom. Eller om han gör hon lite misstag på en miljon. Där och då blir det en andra plats till Max Nilsson. Utifrån Mikael Johanssons 240. Men det är ingenting som han bryr sig om överhuvudtaget. Det kan bara vara bra att lägga lite rök. Marken börjar komma tillbaka också in i leken där. Och han provar ytterligare. Jimmy Svedberg vid stående står i vallen. Han gjorde en stor satsning med alldeles för hög fart.
Lottemark då istället uppe på andra platsen. Mikael Johansson nere på tredje plats. Samtidigt då som ruggigt bra start på Jesper Sundström. Han var banne mig på klockan så det höll. Sedan var vi fyra bilar som krogar om det här året. Som heter Duga där framme, Jesper Sundström i ledningen. På andra plats Sundström, det är Jesper Sundström som tar den största starten. Där bakom så är det tajt. Det är Rolfsson på andra platsen. Jesse Lundahl, Halla Strömmån. Jesse Lundahl tar starten på innekanten. Ramona Krantz ligger där bakom, men Halla Strömmån har väl innerspåret. Det är Strömmån och Krantz som ligger jämsides bakom Lundahl. Lundahl är uppe i ledningen, men det är Krantz som tar andra platsen. Jenny Kjell är uppe på yttersidan med Strömmån. Håller tredje platsen, sedan kommer Palmerot på en fjärde plats då. Kjell nere på femte platsen. Lundahl uppe i ledningen och före Krantz, före Strömmån, före Palmerot, före Kjell. Där nere klarar han inte riktigt av att hänga med och Leif Ingelod där brudarna börjar starta och gasa där framme. Nere på sjätte platsen och Leif Ingelod. Lundahl uppe i ledningen fortfarande, sedan är det Krantz, det är Strömmån, det är Palmerot, det är Kjell. Ja, ut på efter ett varv köra. Så är det den ställningen vi håller fortfarande då. Gasar de på ner för startrakan där Lundahl. Men har inte plåtkontakten om någon där bakom. Kommer den där attacken utav Strömmål upp och klättrar lite på bakarmen där på Krantz. Krantz tar över ledningen. Lundahl flyter ut. Strömmål kommer på ytterkant. Klarar hon av att hålla det? Nej, hon klarar inte av att hålla det. Kommer även Palmerot förbi. Ja, Strömmål då nere på fjärdeplatsen. Upp i ledningen just nu då. Krantz, Lundahl tvåa, Palmerot trea. Strömmål fyra, Kjell femma. Nu är det tajt där fram i täten. Nu är det fem bilar som åker pärlband där framme, men de kämpar och sliter. Kjell provar på ytterkanten men kommer inte förbi. Gasar ner på startrakan och det är fortfarande Krantz uppe i ledningen före Lundahl på andra platsen. Palmerot försöker hitta en lucka. Ja, hon gled ut lite grann och då Jesse Lundahl. Och då såg hon chansen och Ramona Krantz har kört otroligt duktigt det sista nu, Ramona Krantz. Och nu leder hon A-finalen för dam och veteran. Hon får en lucka där framme. Jesse Lundahl klarar inte riktigt av att följa utan Ramona Krantz får en lucka där framme i ledningen. De går ut emot målböjen och nu har de tre varv kvar att köra. Det är fortfarande Ramona Krantz. Ja, hon tappar hon fjärdeplatsen och Hanna Strömmån, det är Jenny Kjell. Jesse Lundahl är på att klättra lite på vallan. De kommer Palmerot upp på en andra plats, visst är det så. Kjell kommer på innerkanten, den lägger sig på insidan utav Lundahl och är också uppe på tredjeplatsen. Nu blir det jagandes. Nu är det 2,5 varv kvar att köra. Ramona Krantz där framme i ledningen. Sedan är det Anna-Karin Palmerot. Palmerot som vann B-finalen. Nu är hon uppe och luktar på att vinna A-finalen också. Där bakom det från MSK Hammaren så är det fortfarande Jenny Kjell. Kjell ska man aldrig räkna bort. Det är riktigt duktigt av där bakom på tredjeplatsen också. Härligt att höra att jag bryter riktigt manligt i rösten nu också. Men jag har stått här i 2 dagar. Men det är fortfarande 2 varv kvar. Ramona Krantz håller linjen före Anna-Karin Palmerot före Jenny Kjell. Strömholm har tagit sig förbi Jesse Lundahl. Lundahl nere på en femte plats. Strömholm på fjärde platsen. Nu börjar det tajta ihop sig upp i ledningen fortfarande då. Dam och veteran A-finalen. 2 varv kvar att köra. 1,5 egentligen. Krantz håller fortfarande första platsen. Palmerot på en andra plats. Och Kjell tredje platsen då fortfarande. Kommer attacken utav Kjell nu. Upp emot asfaltböjen. Kjell vill köra fotorådet framåt. Men den är lite ruffande. Fint där uppe i ledningen. Ut på sista varvet nu då. Fortfarande ute på sista varvet så är det Krantz som leder före Palmerot, före Kjell. Det är de tre som kommer att göra upp utav detta. Och nu måste de hitta på någonting om de inte ska tillåta Krantz att ta segern. Kjell provar på ytterkanten. Palmer, hon ligger på insidan där. Hon provar på ytterkanten igen, Kjell. Hon provar på alla sidor där bakom Kjell nu på tredje platsen. Nu är det bara 2 böjar kvar innan vi kommer att säga grattis till den våra Krantz. Här ställer hon sig lite på dörren i samband om hon kommer ut på andra platsen.
platsen och Åke Palmbro blir det tredje platsen. Och vi säger grattis till Ramona Krantz till segrar i dam- och veteranklassen. Ja, herregud. Och det är två hit kvar. Ja, man har inte roligare man gör på sig. Ramona Krantz tar seger i dam- och veteran. På andra platsen Jenny Kjell. Bästa starten Kalle Nyström från Nyskampen. Och på mittsidan Oskar Johansson. Det är Oskar Johansson. Senast frågar de ju också lite grann över. Men det är Oskar Johansson. Han fyller 17 år imorgon pojken. Och nu leder han av finalen för juniorer. På andra platsen också är Kalle Nyström från Ljungelian. Där bakom Robin Pettersson, Marcus Åberg. Han ställer han sig på tvären då. Marcus Åberg från Karlskrona. På fjärde platsen och istället så är det Rasmus Nilsson ifrån Laxå. Där bakom Johan Klingstedt. Men det är tre stycken där framme som har öppnat nu. Men som sämst är Johan Klingstedt. Det var det sämsta hit i varann avgång. Det är ingen avgång idag. Och det ser inte ut som att det kommer bli så i nu heller. Oskar Johansson ifrån en straff. Han leder Kalle Nyström. Andra platsen på fjärde platsen fortfarande Robin Pettersson ifrån Lessebo. Har han lite problem med Marcus Åberg, började så bra men just nu ligger nere på en femte plats, sjätte plats till och med i juniorernas A-final då. Det blir lite luft mellan de tre stycken. Samma fighten någonstans utan det är Oskar Johansson som för detta fältet Kalle Nyström som han vet idag. Den ligger som bara vann fast den har det bästa fallet. Han klickar, kommer att tacka Johan Klickstedt och det är så lägger han till skitsidan. Då är han förbi Rasmus Nilsson, då är han uppe på fjärdeplatsen då. Då tar han upp jakten nu då Johan Klickstedt. Platsen är bara att titta framåt Johan. Får du se efter Robin Pettersson, de har fått luckor emellan sig. Marcus Åberg fortfarande är nedanför på sjätteplatsen. Oskar Johansson leder han av finalen. De har 2,5 varv kvar att köra. Kalle Nyström är fortfarande på andra platsen. Robin Pettersson ifrån Lessebo. Det är de där som har fått luckorna emellan. Johan Klingstedt, han är nedför backen där. Han närmar sig meter för meter för meter nu i den blåa staven. Men frågan är, kommer han hinna fram? Fortfarande Oskar Johansson när de går ut med två varv kvar att köra. Kanske på andra platsen. Jag är nyfiken på Klingstedt där och han orkar jobba sig fram till Robin Pettersson. Jag tror inte det. Men han närmar sig meter för meter nu Johan Klingstedt. Samtidigt som jag säger det så tycker jag Oskar Johansson flyger ut i ledningen. Kalle Nyström fortfarande på den andra platsen, Robin Pettersson. Klingstedt kommer inte närmare. Det kommer inte bli någon fight om tredje platsen. Det är bara ett varv kvar. Som är nere på femte platsen. Om ingen gör något misstag nu. Robin Pettersson närmar sig Kalle Nyström. Han gör ett litet misstag för att klättra på vallen. Vi kan bara ta platsen för Oskar Johansson. Kommer det stå mellan Robin Pettersson och Kalle Nyström? Det blir Kalle Nyström, blir han påmuntad lite när han tar andra platsen ändå, Kalle Nyström. Robin Pettersson på en tredje plats, Johan Klingstedt på fjärde platsen, Rasmus Nilsson på femte platsen och Marcus Åberg då på en sjätte plats. Sista hitet, sitter med det, kommer alla iväg. Martin Liljeblad på innekanten och Håkan Persson gör de bästa starterna. Det är väl Martin Liljeblad, det här kommer Håkan Persson. Håkan Persson tar av och håller det. Liljeblad på andra platsen, Fredrik Kule på en tredje plats och Jim Olofsson fjärde platsen då. Håkan Persson ifrån B-finalen tar starten i den A-final då.
Han kvastar runt sin Volvo. Nu gäller det att stå på där bakom Liljeblad och Köhler och allihopa. Det är Håkan Persson. Han lättar på två hjul, Håkan Persson. Han får en lucka där framme. Han kommer fram till i onsdag. Han skulle egentligen få köra den här tävlingen fram och bortlottad. Han kom in som reserv och nu leder han A-finalen i seniorerna. Håkan Persson ifrån Laxå. Liljeblad är bakom, följer med efter. Jim Olofsson har tagit sig förbi Fredrik Köhler. Och nu är Liljeblad där uppe och smakar på den lilla blåa. 240 flyter han ut lite grann. Håkan Persson ligger han jämsides. Då hade han lite hög fart och Håkan Persson ut i den omgivningen. Kommer han tillbaka. Liljeblad då kämpar och sliter allt vad han kan där bakom Liljeblad. Jim Olofsson ska vi inte heller räkna bort överhuvudtaget. Han är på tredje plats. Jim Olofsson, Jospen är bakom, vad kan han göra? Han måste närma sig Jospen nu. Han måste stå på. Liljeblad flyter ut lite grann och tappar han lite mark. Men det är fortfarande Persson, det är de tre det handlar om i A-finalen. 2,5 varv körda, 2,5 varv kvar. Persson fortfarande i ledningen och för en liv. Kommer attacken utav Jim Olofsson i sidan. Han går och håller det. Sakta ner och fältet, ut på raken igen, tre varv kvar att köra, det får vara Persson och får han lucka lite ner i Liljeblad. Jim Olofsson köker allt vad han kan, han står upp och kör där bakom för att ta sig förbi Liljeblad. Han vill förbi till varje pris, det är där vi har fighten och medan de bråkar där bakom kommer han på innerkanten och Jim Olofsson klarar det Liljeblad. Liljeblad håller fortfarande fri, Köhler kommer tillbaka i fighten, Köhler är tillbaka, nu är det de tre, Persson han får det 50 meter där framme, det är Liljeblad. Uppe på andra platsen och Köhler på tredje platsen istället då. Håkan Persson, kan du köra i kapp nu Jim Olofsson? Kan du, det är två varv kvar. Satsar du allting som du bara har nu Jim Olofsson där bakom på din andra plats? Visst är det så? Håkan Persson fortfarande i ledningen, segraren av B-finalen leder också nu. Jim Olofsson kör precis på gränsen nu på kurvan och allt vad som finns för att ta i kapp med Håkan Persson. Kommer upp i skärmen. Laxå, de är uppe på Kurbsen och vandrar lika mycket båda två där. Det är fortfarande Håkan Persson som håller denna ledning för Jim Olofsson. Vi hänger ut målflaggan, vi gör oss redo, vi ställer oss upp och tar oss hatten. Håkan Persson ifrån Laxå, han kommer väl hålla detta hela vägen in i mål. Han tog B-finalen, vi är en stor tåda, vi ger dem på spårplattan. Då lägger han sig på sidan och rullar och Fredrik Köhler snurrar bort. Ingen ska anklaga Jim Olofsson för att han inte försöker. Men dagens segrare, Håkan Persson, Laxåsonen. Ja, den som säger att denna tävling inte hade allt att bjuda på inom folkrace, han får åka till någon annan tävling. Stort, stort tack! Vimmerby vill tacka funktionärer, all publik som har varit här idag. Stort tack för mig! Ge en applåd, Jim Olofsson! Vilken satsning du gör, Jim! Härligt att se! Jag är Mikael Hjelm och personföraren då Oskar Oliver, ska jag säga, Oliver Wallin nere på fjärdeplatsen och försökt att göra en attack men det gick inte riktigt hem och vi hänger ut målflaggan och det kommer nog bli så att Anton kommer vinna. Sen är frågan om det är Anton Montelius eller Anton Eriksson. Sedan har vi en plats som har sina flygfärdigheter mitt inne på innebanan.
Det är riktigt roligt att se att de bjuder på lite underhållning, dessa plastpåsar. Det blir Anton Topselius som tar hit segern före då Anton Eriksson, om han orkar hela vägen in. Jajamän, det gör han. Och det var en förrädisk målkurva, för där stannar då Emil Johansson ifrån MK Kinda. Ja, där får hon igång bilen igen då. Ja, det ligger nog litet som det är inga kärringstopp kanske. Hon har inte så väldigt vackra ord hon sa.